I fallet med personen som sitter misstänkt nu för det misstänkta terroristbrottet, varför kunde polisen inte verkställa utvisningen? Ja, när det gäller det fallet så är det ju så att polisen efterlyste den här personen. Men det fanns väldigt lite uppgifter att gå på när vi skulle eftersöka honom. Det fanns inga uppgifter i ärendet om att han på något sätt var farlig eller att det fanns några indikationer på någon form av brottslighet. Så att han blev en av 12 500 efterlysta. När det gäller Uzbekistan sen så är det så att det finns särskilda föreskrifter om verkställigheter till Uzbekistan. Det finns en dom i Europadomstolen från 2012 som lägger en ganska stor begränsning kring hur man kan verkställa med tvång till Uzbekistan. Så även om polisen hade anträffat den här mannen så är det inte säkert att vi hade kunnat verkställa honom. Och det är inte heller säkert att vi hade kunnat frihetsberöva honom genom ett förvar, även om han var efterlyst. Varför kan inte polisen eftersöka fler som har avvikit? Det är ju juridik som reglerar hur vi får eftersöka personer. Vi arbetar med inre utlänningskontroller, men där finns det begränsningar i hur polisen får genomföra sådana kontroller. Vi får inte kontrollera vem som helst, hur som helst, utan det måste finnas en grundad anledning att anta att en person inte har rätt att vistas i landet. När det gäller arbetsplatskontroller så kan vi genomföra dem tillsammans med Skattemyndigheten. Men om vi ska genomföra dem självständigt, då krävs det en misstanke om att en viss person finns på en viss arbetsplats och arbetar olovligen för att vi ska kunna gå in och göra en husrannsakan. Men vad behöver polisen då för att kunna genomföra fler verkställigheter? Ja, det handlar ju till viss del naturligtvis om resurser att eftersöka människor. Men det handlar också i ganska stor utsträckning om återtagande avtal med länder som det är särskilt svårt till. Det handlar om att utveckla identifieringsarbetet tillsammans med Migrationsverket så att identiteten på personer är bättre fastställd när vi ska verkställa. Det handlar om en del juridiska förändringar. Polisen behöver få bättre möjligheter att göra arbetsplatskontroller till exempel. Hur mycket jobbar polisen på att bli bättre på att genomföra utvisningar? Ja, vi har ett pågående förbättringsarbete och nationella operativa avdelningen har ett processansvar för just verkställighetsarbetet och för gränspolisarbetet. Där jobbar vi aktivt tillsammans med polisregionerna för att utveckla verkställighetsarbetet. Vi jobbar också väldigt mycket med Frontex och europeiska länder för att utveckla arbetet tillsammans med våra grannländer och andra EU-länder.